Vid filetering är det viktigt med skarp kniv och att den är tillpassad filetskäring. Bilden visar en mycket brukt typ som både har ett mjukt och smalt blad och en passande längd. Detta är stort sett butikvara. Att ha tillgång på bryne eller stål för att kvässa kniv jämnligt är också nyttigt. Tänk också på en stödig och tillpassad arbetsbänk, säkerhet, det vill säga ryddig och rent, och god orden och hygien. Selv om det är ganska lätt att lära arbetstekniken för denna filettyp, så trenger man också övelse för att få det att bli gott. Följ instruktörens anvisning angående placering av fisk och utföring av rutinen. Filén du får är med skinn, öreben och med bryst och bukfinna. Filettypen ger optimalt utbyte. A-filé kan nyttas till såväl salting, törking, röking som till många andra bruksområden. Till husbruk är den att föredra framför fläcking vid salting.